Hallå där. Ja, vi hade en serie inslag i Trafikmagasinet när vi berättade hur det var att vara bilturist i olika länder. Och i det här klippet så handlar det om Tyskland, Västtyskland på den tiden. Som ju skilde sig på väldigt många sätt. Trafiken var tuffare och där hade man ju den fria farten som lockade oss svenskar. Vi svenskar var ju vana vid att ha skyltar som talade om hur fort vi fick köra. I Tyskland var det ju det sunda förnuftet hos den bakom ratten som avgjorde hur fort man körde. Idag är det lite annat. Det finns fortfarande fri fart på en del motorvägar men inte alls i samma omfattning som när vi gjorde det här reportaget. Om det och mycket handlade i det här klippet som vi ska kolla nu. God kväll och välkomna till säsongens allra sista konsumentprogram härifrån Trafikredaktionen i Falun. Och vi ska återknyta kontakten med Västtyskland som ju är ett semesterland för många svenskar. För i den västtyska trafiken där finns många fallgropar. Kanske speciellt för oss svenskar som är mer uppfostrade att litas på varningsskyltar och förbud än på det egna omdömet. Jämfört med västtyska autobahn ter sig en svensk motorväg som rena landsortsidyllen. På tyska motorvägar i semestertid hör köer till vardagen. Köer som kryper fram i låg fart eller står helt stilla. Köer på upp till 10 mils längd. Ja, här är vi då på den västtyska autobahn. Den kanske allra sista vägen i västvärlden med fri hastighet. Och det här med fri fart är något som vi svenskar inte är sena att utnyttja. Att köra för fullt ner genom Västtyskland, det gör många svenskar och därför händer det också mycket olyckor. Men autobahn skrämmer också många svenskar. Man är ovan vid det tempo som råder här nere och de stressande förhållandena i trafiken. Men det behöver inte vara så. Vi ska titta på hur man rätt säkert kan färdas på tyska autobahn. Det första är att sluta se tyska motorvägar som racerbanor där vi ska ta igen det vi förlorat på svenska fartgränser. För det klarar varken förare eller bil. Påfrestningarna blir ofta allt för stora. Tänt halvljus på dagen är ett svenskt påfund som tyskarna inte alls förstår. Bästa sättet att slippa arga blinkningar är att släcka ljuset. Och svenskt varselljus uppfattas i Västtyskland som dimljus och sånt får man bara ha vid dimma. Det vet svenskar som fått böta för sitt tända varselljus. Att koppla ur varselljuset före gränsen är en bra idé. Ja, att köra bil i Tyskland är betydligt mer krävande än att rulla omkring på vägarna hemma i Sverige. Därför är det viktigt att både bil och förare får sina pauser. En tumregel kan vara att man tar en paus i timmen ungefär. Det behöver inte vara några långa raster. Och en paus blir det automatiskt om man som vi ska tanka bilen här längs autobahnen. Men att tanka, det kan också kosta både mer och mindre. Mer kostar det om man väljer att stanna längs autobahn, då kostar det upp till 30 öre mer per liter mot om vi hade svängt ner i byn som låg 3 kilometer härifrån. Men tid är ju också pengar, så det är bara att välja. Viktigt är när man tankar bilen att man också kommer ihåg att kolla oljan. För motorn får på de här vägarna, i de här hastigheterna, jobba betydligt mer än vad den är van vid hemma i Sverige. Moderna tyska motorvägar har ofta tre eller fyra filer i var riktning. I den här, den vänstra, ligger farten inte sällan på upp mot 200 km i timmen. Den filen är bara till för dem med erfarenhet. I mittfilen är tempot ofta runt 130. Här finns de flesta personbilarna. Och högerfilen är till för långtradare, husvagnar och bilister som nöjer sig med en fart kring 100. De gula hjälptelefonerna på varannan kilometer har blivit räddningen för många svenskar. Att få fel längs autobahn är annars en mardröm. Men Automobilklubbens gula bilar finns alltid i närheten. Det finns 1000 av dem i trafik och de kallas till vardags för de gula änglarna. De finns ju alltid till hands. Utbildade mekaniker klarar enklare fel eller assisterar till närmaste verkstad. De enkla felen som beror på att vi slarvat med service dominerar. Det är enkla fel som trasiga fläktremmar, kabelskor som lossnat eller däck med allt för lite luft som har punkterat. Men motorhaverier där bilen har pressats för hårt i högt motorvägstempo hör också till vardagen.
Och som vanligt är felet att varken förare eller bil är vana vid farter över 110. Det säger automobilklubbens chef i Hamburg. Die Polizei sagt auch hier immer, dass skandinavische Autofahrer, man wundert sich, hier fahren sie über den Strich, also nicht, wenn bei 100 steht, fahren sie 120. Aber das ist vielleicht das Losgelöstsein von der sturen Geschwindigkeitsbeschränkung. Umgekehrt, die Schweden klagen ja auch, dass die deutschen Autofahrer in Schweden zu schnell fahren. Aber ich finde in Schweden ist fantastisch, dass fast immer angeschrieben ist, wie schnell ich fahren darf. Bei uns wird ja nur die Beschränkung angezeigt und dazwischen habe ich freie Fahrt. Und manchmal vergisst der Autofahrer, dass er noch im Beschränkungsbereich ist. So geht es auch den Schweden. Man muss immer ein bisschen umdenken. Deswegen einen dringenden Rat an die schwedischen Autofahrer, wenn sie zu uns kommen auf Urlaub nach Deutschland, üben sie erstmal ein bisschen das schnellere Fahren und nicht gleich nach der Fähre volle Bulle. Att köra fel längs tyska motorvägar är nästan omöjligt. Skyltarna är jättestora och lättlästa. Men en bra karta i bilen är en förutsättning så man vet var man ska lämna motorvägen. Och ett ständigt öga i backspegeln är också bra. Bilarna bakifrån kommer ofta snabbt och oberäkneligt. Sen tyska radion började sända trafikinformation på tyska och svenska har olyckorna minskat, säger polisen, och trafiken är nu säkrare. Såna här skyltar talar om var på radioskalan man får trafikinformation. Och med dem kan bilisten till exempel undvika att försenas timtals i köer. Zwischendurch meldet sich wieder das Verkehrsstudio auf NDR 2, eine Meldung aus Niedersachsen. Meine Damen und Herren, Autobahn A7, Hannover-Hamburg. Zwischen Großburg-Wedel und Mellendorf hat sich ein Unfall ereignet. Zurzeit gibt es einen 7 Kilometer langen Stau. Den Autofahrern wird deshalb empfohlen, ab Großburg-Wedel über die Umleitungsstrecke U12 auszuweichen. Wegen der Werksferien in Schweden jetzt noch einmal das Ganze auf Schwedisch. Här är trafikstudion i Hamburg. På E4 vid Mellendorf mellan Hannover och Hamburg har en svår trafikolycka just inträffat och en 7 kilometer lång kö har bildats. För att undvika att fastna i kön så rekommenderar vi bilister på E4 vid Mellendorf alltså att välja U12 förbi olycksplatsen. U12 är en av många parallellvägar och genom att följa anvisningarna i radio som i det här fallet så kommer vi ut på motorvägen på andra sidan olycksplatsen och slipper att sitta fast i köerna. U-vägarna leder alltid tillbaks till motorvägen igen. Många olyckor med svenskar i Västtyskland beror inte bara på att bilarna pressas för hårt utan också på att förarna är alltför trötta. De flesta förolyckas på semesterns första dag. Det säger man på larmcentralen i Köpenhamn där man har facit när det gäller alla svenska olyckor i Västtyskland. Därför tycker vi att det är mycket väsentligt att speciellt föraren är utvilad när semestern påbörjas. Och att man till exempel påbörjar semestern på lördag morgon framför på fredag kvällen när man kommer hem från arbete och kanske mycket stressad. Sen är det väsentligt som nämnt att bilen den är topptrimmad, att verkstaden har haft möjlighet att kolla igenom alla sakerna så att man liksom har den säkerheten också att, att bilen i alla fall är bra och okej. Med en utvilad förare och en nyservad bil är chanserna stora att klara fallgroparna i den tyska trafiken. Autobahn är världens kanske allra säkraste väg så länge man följer spelreglerna. Men skillnaden mellan en drömsemester och kaos kan vara så lite som en utebliven blick i backspegeln. En titt i backspegeln i sommar kommer också att visa att det är ovanligt mycket gamla bilar, veteranbilar, ute och kör. Anledningen till det, ja, det är att man hela sommaren kommer att fira bilens 100-årsjubileum. Det här, det är väl ändå drömmen för många veteranbilsälskare. Att hitta ett gammalt vrak, något att satsa tid och pengar på att reparera till nyskick. En bil kan inte vara för nedgången för att bli ett renoveringsobjekt. Och efter mycket möda kan resultatet bli det här. En bil renoverad till nyskick, i det här fallet en Citroën Berliner 11 från 1950. Visste ni förresten att det här var den första seriebyggda bilen med framljusdrift när modellen kom i början på 30-talet?
Ja, och ska vi avslöja hela sanningen, och det ska vi väl, så är inte det här något renoveringsobjekt. Det är en mycket skickligt utförd modell av Niklas Hedlund och Svante Nylén här i Falun. Med det här är vårens sista trafikmagasin slut. Vill ni så ses vi igen i höst. Till dess ha en riktigt skön sommar.